Terroristen Anders Behring Breivik är återigen i rätten i ett nytt försök att stämma norska staten. Han anser att isoleringen i fängelset bryter mot mänskliga rättigheter. Och Aftonbladet kan nu visa bilderna inifrån Breiviks cell. Cellen består av två våningar. Här ser vi vardagsrummet med bland annat tv, tv-spel, soffa och fåtöljer. Köket är utrustat med diskmaskin, mikrovågsugn och tvättmaskin. Och i en korridor finns en stor bur där hans tre underlater kan flyga fritt. Breivik har också ett eget hemmagym med bland annat roddmaskin och löpband. Här är en rastgård. Han har också tillgång till ett bibliotek. Breiviks umgängeskrets är inte särskilt stor. Utöver personal har han rätt att träffa två utvalda medfångar, något som kommer att tas upp i rätten. Rättegången mellan Breivik och den norska staten hålls i terroristens egna gympasal. Rättegången inleddes under måndagen och pågår i 5 dagar.